Okej, så idag har jag egentligen inte mycket att visa, eller jag har mest att visa er, för vi ska inte göra med jättemycket typ, ja, grejer. Så precis varit i Nether och ska brua lite. Ska göra en potion of swiftness. Och samtidigt så vill jag bara ta med lite saker. En fortune pick. Så jag har gjort rätt mycket saker i Nether. Jag ska visa er lite saker idag. Så det är snart klart. Och nu blir det awkward potion. Och nu ska vi lägga till en sugar. Så väntar vi tills det bruar. Ska bevisa här nere. Så det här är klart nu. Och jag sa att man inte kunde använda. Eller man inte kunde sköda det när man inte, när allting inte hade växt. Men det kan man. Som ni ser. Och jag addade de här två på sidorna. Så att fungerar samma sak. Jag kan gå in och sånt. Jag kan gå in om det är något som är fastnat. Vilket jag har gjort på den här sidan. Kan jag gå in och hämta det. Om jag behöver. Och då när man ställer sig, då kan man inte liksom röra sig på det hållet. Och det var det jag ville. Så ja, tycker jag det ser bra ut. Och jag vill ha en mushroom farm. Inte så som Ita har gjort, det är mycket, mycket större. Och nu blir det, ja, potion of swiftness. Men vi vill ha den längre så vi lägger till redstone. Och snart är det klart. Se här vad vi behöver mer. Nej, vi behöver egentligen inget mer. Först lite torches. Så, jag ska visa er hur man kommer tillbaks till min gamla bas från denna basen. Därför jag bruar såna här. Och vad det här gör nu är bara att göra så att den håller i 8 minuter. Som ni såg så ändrades den precis från 3 minuter till 8 minuter. Så, japp. Se här, jag har den och som ni ser så har jag är jag i level 51. Så ja, så här kan vi hoppa ut nu då. Jag kommer hoppa ut, eller jag kommer upp här borta. Så hoppa ut här. Så kommer vi ner hit bort. Det gör så man går snabbare i vattnet, va? Känns så. Ja, så kom hit. Kommer vi springa bort hit, den här wool-sakerna. Kommer springa hit över. Så kommer vi bara. Kan jag så här. Så. Ni kommer till den här ön. Spring bara runt den på något sätt. Se om ni hittar en bra väg. Oh, den är en grotta. Se här borta. Så där borta är basen. Där. Och här är en till grotta. Ouch. Vad händer? Så. Springer upp här. Tills du ser en öken. Så det är rätt lång bit faktiskt. Så när vi hittar den här öknen så är det snart framme. Eller ja, egentligen är det ju mer dubbel så långt kvar nu, men. Ja, så vi springer här. Här har vi till och med torches. Så då bara springer med torcherna. Jag ska se om vi kan springa runt de här träden. Spring, följ efter torches. Och ja, snart kommer du till den här. Och ni som inte vill se det här kan bara hoppa fram lite. Om ni inte vill se hur man kommer tillbaka. Så ni kommer till det här stället. Ni kommer hitta det här. När ni har hittat det här, då vet ni att ni är rätt. För min bas var jättenära. Ja. Det stället. Så. Nu bara för att göra det här enklare. Så kommer jag visa er genom att flyga. Så härifrån kommer vi. Och här är torches. Som ni ser.
torches, kommer till den här rivern med den här stället då. Och här är då massa berg. Så hur kommer ni hit? Ja, ser ni massa is lite här och där. Inkonstigt. Men i alla fall, kommer här runt berget och här är det. Så ja, här är det helt enkelt. Och vi hoppar ner och ta bort det, så ska vi springa bort till våran enchanting room. Så här är det. Ni som inte har sett det. Ska se. Oh, jag har lite is här. Nice. Så nu har jag hittat nu. Här är min gamla melonfarm. Eller ja, fast den är pumpkin. Och det här var innan. Det här var när man behövde få den. Och jag använde två stycken pistons per pumpkin på den här stället då. Sådär. Ska bara lämna det där. Oh, de här ska jag faktiskt ta med mig. Och de också. Eller nej, förresten. Okej, så vad vi ska göra. Vi ska inte tjanta. Den här vill också ha med mig faktiskt. Oops. Se här. Så. Ska ta med mig den. Och så ska vi upp härifrån. För jag kommer aldrig vara längre. De här, vi ska enchanta en av de här nu. Vi ska enchanta våra boots. Och ja, det här är en annan pistondörr då. Väldigt, väldigt komplicerad den. Finns så mycket enklare. så ja, samma väg tillbaks. Bara kolla in här. Någon som trodde att det var Dockens värde här och dumt. Jag skulle ha gjort en let's play i en annans värld. För det andra, och för det andra så kan man inte ens ladda ner den världen. Så jag förstår inte vad du faktiskt tänkte där. Plus att visst, den är rätt lik och det var han som gjorde, ja, den blev lite för lik hans. Det var därför jag egentligen vill börja med ny. Oskyld. Så ja. Så jag ska bara springa tillbaks. Och här massa is. Bara för att jag råkade logga in i denna världen i 1.7. Så ja, det var lite sådär. Tror att inte strongholden var i den, i de chansen som jag hade laddat. Så att strongholden var borta. Men i alla fall, vi ses när jag är tillbaks. Enchanting time. Okej, vi har våra höga inställningar. Sänker ljudet lite. Om man inte har sett det här redan så kan man komma ner till level 5. Okej, så jag vill bara att ni ska veta att varför jag inte använder det här är både för att jag tycker det är lite fusk att faktiskt göra det när jag vill ha någonting, och den gången är det Feather Falling som jag vill ha. För att ni vet de där Obsidian Towers som det finns i Strong, eller The End. Jag har stackat mig upp dit. Då vill jag kunna hoppa ner med en gång utan att dö. Och det kan Feather Falling fixa. Och att jag är i en snapshot nu så. Okej, ska klicka. Feather Falling. Kom igen. Okej, men vi har i alla fall Protection 4 och Fire Protection 4. Så lägg in så här det sista. Och ja, det är en sista sak som jag, eller en sista sak i den vanliga världen som jag vill visa er. Och
och eller som jag vill testa. Jag fick en kommentar av jag vet inte vem det var, men jag kommer inte kolla upp det, för det är liksom inget jag behöver riktigt tacka för. Bara, det var kul att han laddat ner min värld och kollat upp det. Så vi skopar ner. Och tydligen så tror att det var, han sa någonting om stegen. Och så kanske här inne. Han sa att det var typ några block in. Oj, vad mycket det var. Från stegen. Ja, jag ska kolla upp det. Okej, han sa... Nej, jag förstår inte riktigt. Den där stegen. Den här stegen antar jag. Kanske här inne. Två till sex block sa han att jag skulle gräva. Någonstans, jag förstod inte riktigt. Nope. Förstår inte om det var neråt eller vart det faktiskt. Två till sex block ifrån den där stegen kanske det var han sa. Okej, ska jag kolla. Han sa att det var sex stycken diamonds och det där var fem. Okej, fem diamonds. Okej, tack för det tipset. Antar jag. Ja, fem diamonds. Ska se. Okej, fem diamond source. Oj, diamonds, yay. Fem diamonds, diamond ore får jag. Det där var ingen tur. Det där var verkligen ingen tur. Fick knappt dubbla. Ja, tack för det antar jag. Ska se om jag har en diamond här. Ja, det har jag. Okej. Ooh, all min redstone. Nice. Okej, nog med det. Jag ska gå upp. Jag vill ha mina diamonds. Det är kort. Vi ska gå till Nether nu. Och det är där jag har gjort mest. Det är där jag har gjort mest helt enkelt. Helt enkelt börjat på en Nether. Eller Nether-bas. Och jag har inte kommit jättelångt. Eller jag har gjort det jag egentligen vill ha. Det enda jag behöver nu är egentligen en enchanting room. Så att jag faktiskt kan stanna där. Och inte behöva gå till min vanliga värld och enchanta och sen gå tillbaks. Så att jag fortfarande kan stanna liksom. Kan kolla in våran monsterfarm. Upp. Okej, jag vill egentligen inte... Nej, förresten, det behöver jag inte. Så, jag är inte säker på om jag faktiskt... det här kommer jag att tänka på nu. Att jag kanske har en ingång till min elevator. Någonstans här nere på en andra sida. Vänta, de är inte där, va? Bra. Det här var när jag ramlade ner faktiskt. Så... går ner här. Och ja, det är ingenting. Så går vi ner här i min källare. Så går vi med en gång in. Oh, jag vill faktiskt lämna mina... Mina enchantade grejer vill jag lämna. Det var det jag skulle ha kisten till faktiskt. Skulle lämna mina enchantade grejer. Oh, man kunde faktiskt ställa en så. Visst inte. Okej. Så, ska till Nether och behöver äta lite. Ska inte äta sånt, det tar för lång tid. Mushroom tube. Sådär. Oj. Så, nej, vänta. We need to go to... Är det mer achievements? Det är ju asmycket achievements. Bort! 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 Bort!
Jag tror jag skulle gå på igen. Och vill han döda mig? Bra. Han lät bara som en gris. Jag är som table här i alla fall nu. Så samma gamla väg. Och jag har faktiskt gjort väldigt mycket saker för att göra Blaze Farmen bättre. Som har tagit någon timme åtminstone. Vi springer upp här så ser ni. Spanar de där nere? Spanar de på de här? Det ska vara kul om vi gör det. Ah, ja. Så som ni ser så här uppe. Så ska jag bara sänka ljudet. Så addade jag, eller så la till de här stone pressure platesen på båda sidorna. Och också i hörnerna. Och nu är lavan av hela tiden. Kommer inte ändra det. Så här då har jag min Netherwart farm. Och så gjorde jag en brewing stand grej här. Eller brewing ställe här. Och jag använde is som jag fått i pre-releasen. I 1.9 pre-release. Att få vatten, en infinity water source, så att jag kunde fylla alla de här. Så satte jag sån där trapdoors på dem, så att det ser ut som en någonting man liksom öppnar och så. Så här är lite vanliga material och här har jag massa spare potions. Så här är en automatisk nether ward farm. Det är första gången jag testar det nu. Oh, det funkar. Yay. Jag visste att det funkar, men första gången jag faktiskt testade det. Och alla var inte uppväxta helt än, så jag hatar att det går så segt. Kan dricka igenom de här. Det var inte speciellt mycket bättre. Okej, så hur detta fungerar nu då? Wow, när jag ramlar. Ja. Så hur detta fungerar. Hoppas att inga gastar dödar mig. Här är knappen. Och ja, det är helt enkelt såna här på puls shorter nu. Som gör en jättekort puls. Så när jag klickar knappen. Ska bara komma upp här. Oh, jag gjorde sönder knappen. Ja, jag vill ju ändå ha den så. När jag klickar knappen. Då. Jättesnabbt. Kan klicka den här. Som ni såg nu. Så gick den jättesnabbt. Nu kan jag inte göra det. Eller jo, kan jag. Ja, just det. Ja. Så i alla fall. Det händer egentligen jättesnabbt. Bam, bam. Men ja, den här grejen då. Som går upp till alla pistons. Men på denna sida är det exakt samma sak. Bara en liten delay på denna. Så vad som händer är att detta går eller skjuter fram. Och sen går tillbaka. Och precis när den går tillbaks. Då så är det en liten delay på den. Och då skjuter den tillbaks all soul sand. Så att det hamnar på samma ställe. Så att ja, man behöver inte klicka på två knappar eller någonting. Så det funkar bra. Och jag såg det på Itos kanal. Men jag gjorde det helt enkelt med själv. Eller själv då. Eftersom att han inte gjorde någon hel farm av det. Så, om man kan säga så. Så. Och jävla lag. Annars är allt samma. Kommer inte planta det nu. Så det är lite eld här. Lava. Bara för att få det ljust. Om jag tar bort lavan. Då hoppar nederworten av. Nu gör den inte det. Men någonstans här. Och typ överallt annars. Om det var mörkt. Då hoppade lavan. Eller då hoppade nederwort av. Och det växte precis. Så ja. Så jag ska bara. Oh, jag har mina splash potions här. Hatar att det är så långt sidan. Okej, så ja, det är verkligen inte många. Oh, ja, det var det. Glömde att crusha dem. Så enchantment room kommer jag nog ha här. Eller på andra sidan
på samma ställe då. Så kommer jag ha en liten öppning in. Ska döda dem. Och döda dem. Out. Så får jag knappt några levlar, men... Eller jag får ju levlar, men... Ja. Och sen open gate. Och det är bara att fortsätta vänta. Så, jag kommer göra nu att levela upp till level 50 igen. Sen ska vi enchanta diamond leggings. Okej. Jag är level 54 nu och kommer ta ifrån säkert. Och jag ser en dungeon i klippan helt enkelt. Okej, ingen aning om vad som hände där. Mitt spel krascha. Så om det händer igen så får jag kolla upp vad som faktiskt är fel. Men i alla fall. Ouch. Oj, menar jag. Ska bara klättra upp där på något sätt. Jag har mitt grymma svärd med mig, så det ska inte vara något svårt överhuvudtaget. Som jag ska göra här så tror jag att men vad fan med det från det ord då? Äsch. Det var onödigt egentligen, men så tror jag att jag kommer snart faktiskt utmana draken. Och jag är inte riktigt, ouch, jag är inte riktigt säker på, för när jag faktiskt har varit där inne, då vill jag göra en enderman farm. Och som att jag aldrig har varit i Nether, eller nej, i the end. Oh, där var det. Oh, skeleton spawner, okej. Så. Se här inne. Record, nej. Jag tar ändå allting. Som jag brukar göra. Även fast jag inte är bra eller om jag någonsin kommer att använda det. Men i alla fall. Jag är inte riktigt säker på om de har liksom gjort klart det end. Och alltså om de ska adda någonting mer. Och om de ska adda någonting mer, då vill jag liksom inte slåss på draken än, känns det som. Men jag är inte riktigt säker. Och en annan sak också så är att jag vet inte hur man snabbspolar med Virtual Dub. Så, och det är som att det tar väldigt lång tid att faktiskt alltså skjuta ner draken, så tror jag att jag kommer att snabbspola det. Men som att jag inte kan snabbspola med Virtual Dub, så, eller jag vet, det går, men jag vet inte hur man gör. Så vet jag inte riktigt om jag ska använda min eller vad heter det, Windows Movie Maker, vilket ger, det ger full HD. Eller det är HD åtminstone. Men det är inte lika bra kvalitet som det ni ser nu. Oj, jävlar. Tänkte ta bort den här wooden plank. Ja. Men i alla fall, vi ses där uppe. Okej, ska enchanta och hoppas att det är något bra. Eller att jag får något bra. Oj. Paintingen har hoppat av. Okej. Weird. Ja. Så. Jag vill gärna inte behöva pausa igen. Nej, inte 42. Jag vill ha högre än det. Ja. Så, jag passerade 50. Såg ni det eller? Så där ser ni, det är inte omöjligt att få 50, och det visste jag redan för att jag har fått det innan. Men bara så ni vet, så det är inte omöjligt. Men i alla fall, när jag kommer till det ändå och besegrat draken, som jag kommer göra rätt enkelt, det bara att det kommer ta en lång tid.
tror jag. Det är därför jag har en reloaded. 46, vi ser vad det blir. Protect 24. Samma sak som de andra. Kolla, Protect 24, Protect 24, Protect 24, Fire Protect 24. Men i alla fall, jag kommer göra en Enderman farm. Och ni kommer få se hur då. Så det kommer vara något som jag verkligen kommer göra efter att jag fått eller att jag besegrat draken. Och då kommer jag kunna få hur mycket Ender Ice, nej. Vad heter det? Ender Pearl som helst. Och vad kan jag lägga här? Här kan jag lägga. Bland all min Blaze Shorts. 32 moss stone. Vad har jag? All moss stone. Där har jag lite. Okej. Men. Jag tror vi ska göra någonting annat. Jag är inte riktigt säker på vad. Men. Jag tror att i de kommande episoderna så kommer vi försöka slåss mot draken. Men vad jag ska göra ikväll är att försöka göra klart vägen som leder till strongholden. Så i nästa episod så har vi har vi förhoppningsvis en väg till strongholden som är klar. Och vi kommer antagligen försöka eller gå in i the end i den episoden. Så ser fram emot det. Och vad som ni vet så om ni gillar min video, gilla min video. Och jag gillar att ni subscriber och kommenterar och sånt. Det är väldigt väldigt kul att få kommentarer och sånt. Så fortsätt med det. Och hoppas att ni har det bra. Och hej då.